varit som tradition att jag lirar på pimpeltävlingen som killarna arrangerar. Och det känns så grymt att få vara här igen. Och den här gången på en fantastisk snötron. People joining together in a love session in the Arctic. It's very good. Färdas genom mörka skogar, färdas mellan ökappar, sanna till vinlandsmacka, bara för att vara med dig. För ingenting går någonsin förlorat. Ingenting går någonsin förlorat. Som fyller vägen, stanna till för sameslöjd, hör en gammal låt på stereo, den måste spelas in för dig. För ingenting går någonsin förlorat. Ingenting går någonsin förlorat. Vi börjar med de priserna som kanske är minst värda, men det är ju till exempel störst fisk. Vi är inte här för fiska egentligen, men störst fisk går till Ronny och Lena Johansson här borta på högerflanken. Presentkort, mössa, pirk. Jajamän. Helt suverän. Flest fiskar, välkommen upp! Flugfiskespö, men det ligger under lagen. Anton Olofsson! Han har en sinnessjukt bra ryggteknik. Jag säger rakt idag, David Wennberg. Ja. Det är en fin pokal som man även kan pimpla med. Har det varit en del riktigt stora själar här idag? Stort ögonblick. Det var så känslomässigt bara. Herregud. Personen, fråga. Bosatt i Jukkasjärvi faktiskt. Cecilia, störst själ idag. En gigantisk applåd. Det är presentkort, ryggsäck. Ja, det är massa grejer.